Har du någonting att lägga under, Kristina? Någon liten brädbit eller någonting? Det här blir skitbra. När man lastar djur så försöker man ju få det så naturligt för djuren som möjligt. Så, skitbra. Så där lutade luckan lite och lägger man inte under någonting där, då gungar luckan och då vill inte riktigt djuren gå på luckan då, om de känner att det inte är stabilt. Och sen på med foder eller halm eller någonting bara för att det ska bli så naturligt som möjligt för dem. Så, tjejerna.